julstugan. Nu är det snart jul, eller hur? Vad mysigt. Jag tänkte jag skulle dela ut lite julklappar så här tidigt. Ni får lova att inte öppna innan julafton, för jag vill verkligen att det ska vara en överraskning. Okej? Okay? Ni får absolut inte öppna och titta vad det är i paketen. Så jag har några stycken här. Så här. Men lova nu inte öppna, för då blir det ingen kul. Då vet man ju vad det är innan. Det är ju överraskningen som är hela tricket, eller hur? Det får jag inte dig. Så där har vi några mer bollar här då. Ja, men ni har bollar här menar jag. Nej, jag säger inte vad det är i paketen. Nej, nej, nej. Här har vi så. Och tack, tack. Jag ska åka till Nordpolen och hämta flera. Jag kommer tillbaka. God jul på er allihopa! Hej, mitt namn är Olivia Mellegård och jag spelar IK Sävehof. Och jag har många gånger tränat på att kasta långa och raka kast. Och idag ska vi se om det lönar sig genom att kasta över Älvsborgsbron.